Precis 30 år sedan Birsbo Bruks rörverk ödelades på den Älvsgårda, som var en av de största industribränder som drabbat vårt län. I det här programmet berättar bröderna Gösta och Bertil Östlund om brandkatastrofen och dess följder. Vid femtiden på eftermiddagen den 30 juni 1953, en het och stillastående högsommardag för precis 30 år sedan, satt Virsbo-chefen Bror Lagercrantz i ett sammanträde på Cellulosabolagets huvudkontor i Sundsvall när han nåddes av ett brådskande telefonbud hemifrån Virsbo. Rörverket brinner. Hela den stora industribyggnaden är övertänd och kan inte räddas från total förstörelse. I ilfart reste han hem till Virsbo, där han redan under natten kunde konstatera faktum. Av rörverket, hans livsverk och ögonsten, återstod blott en rykande ruinhög av förvridna rester från byggnaden och dess maskinutrustning. Branden hade börjat under en kafferast som en tämligen oskyldig eldsvådeunge i ett färgsprutningsaggregat. Den släcktes snabbt och alla trodde att faran var över när lågor lite senare plötsligt slog ut genom taket och överrumplade både brandkåren och brukets personal. På några ögonblick bröt lågorna igenom det dubbla trätaket och de väldiga rökmolnen steg mot den klara sommarhimlen och syntes över stora delar av norra Västmanland. På några timmar hade årtiondets största brandkatastrof i Sverige lamslagit rörtillverkningen i Virsbo, som hade pågått framgångsrikt allt sedan starten 1934.